Ja, det har vi. Välkommen till TV4 Play. Ja, vad säger du om den här misstroendeförklaringen som nu har gjorts utav Alliansen? Att det är på tiden. Att det verkar som att till och med Centerpartiet den här gången tycker att det här är alldeles för mycket för att låta passera. Och det tycker jag är bra. Det som har hänt är väldigt, väldigt allvarligt. Det kan vara svårt att bena ut hela den här soppan som är, och det är väldigt många olika spår. Men om man ska koka ner det så är det klart att när en generaldirektör begår ett lagbrott och regeringen känner till det men inte informerar inom regeringen, man agerar inte på det sätt som man bör agera, då är ju förtroendet förbrukat. Kommer ni att stödja den här misstroendeförklaringen? Ja, det kommer vi att göra. Mot samtliga tre ministrar? Ja, vi har också sagt idag att vi kommer att försöka bidra till, eller försöka, vi kommer att bidra till att få ihop de här 115 namnen. Eftersom det kan ta lite tid. Många befinner sig ju på semesterresor och annat vid den här tiden på året. Så det kan vara lite svårt. Men för att få det här på plats så fort som möjligt så tror jag att det är viktigt att vi bidrar också.